går det igång. Fight! Bison ser på fara. Fotse går igång direkt. Pokar ut honom lite här. Ska se vad som kan. Kan vara väldigt bra pokgame tycker jag. Men Vic kom ut. Tas det ut. Det är bra. Hela den här cross bara med den Psycho Crusher där. Ja. Nu ska jag uttala det rätt. Bit har en väldigt bra Bison. Han är alltid in your face. Han är, han spelar i, ja, mycket, mycket Bison. Jag kommer inte ihåg vad han har haft innan helt, men... Och Bit tar första ronden och the crowd going wild. Så ja, Bit sätter sig på det här och innan han mest och innan han fel. Koncentrationen är till 100. För det kan vi väl göra, komma in. Och det är, Bit måste göra det, hålla henne ute. Jajamän, och Kevin med det. Nästan snabbast att spela sig in. Nästan, jajamän, ska vi se. Han behöver inte ens spara på sin mätare för att vinna den här matchen. Vic spelar väldigt, väldigt bra. Väldigt bra nu, ja. Nästan bäst hittills den här gången, ja, tror jag. När han kommer igång med hans offensiv så spelar han väldigt, väldigt bra. Brukar ju ta några matcher innan man känner av vad man kan använda sig av. Och där fick han honom på the crowd check och den här cami setups, oh my goodness, oh my god, nice! Det är cross up efter setup och slutar aldrig. Och där tog det stopp, uff. Och nu är det igång igen, de där Sacco combos. Vad är det man brukar kalla Makoto för, the truck? The truck? Varför? Vi såg det lite mer på cami idag. Oh my god, pansarvagn. En pansarvagn, ja. Oh ja. The tank. Match 2. Vic tog hem den första. Bra fokus. Men han blir intryckt i hörnet. Nej, det är precis han inte vill. Men då ser vi det. Men det är det Bison vill. Han så det är bra för Vic. Mycket fint. Nästa av den. Missade bestraffningen. Och man kan inte fokus mot Bison. Nej, det är dubbelslag så jag inte fokusar. Han läser the jump. Bra tänk. Oh my goodness. Ja. Där tar han läser den bra. Nu får hon komma igång. Nej, han missar bestraffningen. Ingen comeback där. Men det spelar ingen roll. Bit tar första ronden igen. Ska vi få se en rond till på Bits sida. Så får vi en match till här och njuta av. Vi vill njuta. Det är det vi vill göra. Jag tycker Cameron ska gå på lite snabbare och backa. Det första hon gör varje runda nästan, va? Men jag tror det Vic vill göra är lura in honom i en footsie battle. För jag tror Vic känner att han kan outfootsie honom. Återstår att se då om hans magkänsla är korrekt. Men nu går han in. Hur säger du när du spelar? Spelar du på magkänsla eller spelar du solid på dina sätt att träna på där hemma? När jag spelar så spelar jag på typ reaktioner. Reaktioner? Ja. Ingen magkänsla? Nej, ingen magkänsla. Min magkänsla är så jävla dålig. Där ser vi kan vi ta hem den här matchen också. Och Vic har match point. Så det är rond efter rond. De har liksom vunnit varsin nu. Ja. Ska vi se det. Ska vi se om Bit kan ta det här till den tredje och avgörande matchen. Det önskar vi. Nu vill han hålla Cammy här så att han sysa kick, ja. Få på sig honom i midscreen, för då är det inte bra. Oh my god, best beats on there. Redan i hörnet igen. Oh my god, mycket bra läst. Han läser spelet bra nu. Håll kvar han där. Nu kommer han ut igen. Nu har han inget ord att se för. Han hade redan backat lite nu. Han väl har förlorat sin kombo. Fotsi. Ta han när han hoppar. Ska vi se en chicken wing? Nej, vad gör han? Psycho Crusher. She's a kid. Om den. Utjämnat. 1-1 i matchen. The crowd is going mental, helt mental. Det här kan ju vara så att det... Jag skulle nästan vilja se Cammy i finalen. What? Why? Jag gillar Cammy. Ja, okej. Okay. She got buns. Oh my... Oh Jesus. Oh. Och jag vill se Dictator i final. Det vill du? Ja. Vad var det Pop
För han körde Ryu, tror du han körde honom i finalen också? Ja, jag tror det. Du kan inte se en legendarisk Bison och Ryu-match. Ja. Story mode. Mm, det ska vara clean. Det ska vara clean, ja. Bison är faktiskt något man också väldigt sällan ser internationellt, tycker jag. Han har honom där, han vill ha honom. Oh, bra anti-air! Oh my goodness, Sako Pongo! En comeback! Oh my god, nej! Han chippar ut honom! Jag kan inte tro det! Lorenzo, han chippar ut honom! Åh, oh, herregud, jag vill säga, det kommer wake up under. Varför wake up under? Men han chippar ut honom med wake up under. Det är inte acceptabelt. Det är acceptabelt om det funkar. Allt som fungerar, där har vi kör ju. Om det funkar så är det genialt. Ja. Bra teleport. Bit sitter på matchpoäng. Kommer en Vic utjämnar. Du ser bra ut för Bison. Han tar hem det här nu. Borde Cammy vara lite pulserande. Ja, men här kommer Cammy igång. Cammy behöver bara en kommer för att komma igång. Cammy har hållit båda.